slagit vall på skansen för gott så att säga, som fornminnesmärke. Ja. Men det är för tidigt för det, säger vi. Tycker jag om när det gäller dig. Ja. Och dina jobb. Vilken krock det var. På mässor som ofta gör upp bra matcher, men i det här fallet så hjälper han inte sitt land och lag Argentina på den nivån jag har på. Det var alltså Håkan Milds upplopp i det här mästerskapet, fotbolls-VM i Ryssland, så här långt efter den första gruppspelsomgången, för det var ju så att hårborstar. Fritt och framkomligt igen ute i Älvsjö på Åbyvägen i höjd med Götlandsviadukten, och det gäller alltså trafikolyckorna då i bägge riktningar. Jag kan väl konstatera att det är som snarast vanligt läge i innerstan, tätt mot Senegal i Samara. Ännu jättetuffare blev det alldeles nyss när storstjärna James Rodriguez tvingades gå av. Skadad, sjuk, oklart vad Luis Muriel får ersätta. Vi kan ju tänka oss att det är att han har slagit upp den vadskada som gjorde att han till exempel inte. De här som svänger vänster här, de har ju inte företräde, men de bara trycker sig. Jag har inte hunnit med riktigt allt, men i alla fall så här. Is that he has to do it for England in a major tournament, then people will talk about him being in the bracket of world class. And I think that's the one thing that's missing, that is missing from his game now, is that he has to do it. Ja, fokuserad och lite nervositet, men det ska det vara. Man ska vara på rätt anspänning. Om man tittar på de båda lagen också så ser de otroligt fokuserade ut. På gränsen till lite nervösa. Innerst på den gröna gräsmattan så finns det på den ena planhandlan en stor. Här är en massa sköningar som ska kolla på matchen. Gör de här då? I samma form på den andra planhalvan, en engelsk rödvit flagga. Däremellan en futuristiskt designad variant av VM-pokalen och mängder med ideellt arbetande frivilliga som håller de här stora banderollerna, de här stora fanorna som får se en liten bit placerat. Thank you.
klar? Ja, det var för bästa. Jävla bra. Ni åkte ut framför mig. Jag filmar allt. Kamera. Ni åkte ut rätt framför mig. Jag filmar allt.